Hej och välkommen till min kanal och dagens video. Jag tänkte visa er hur min morgonrutin har sett ut den senaste tiden. Jag har använt massa spännande produkter från märket Gilda Liljeblad. Det är ett svenskt märke som då fokuserar på effektiva ingredienser i sina produkter. För att huden är ju ändå relativt komplex. Men det finns ju produkter som är vetenskapligt beprövade som vi vet faktiskt ger resultat. Och jag har varit i kontakt med Benjamin Liljeblad från det här märket. En hudterapeut som har hjälpt mig med produkter som ska passa min hud. Så jag tänkte visa vad det är som jag använt den senaste tiden, vad jag tycker om dem och hur jag använt dem. Dela med mig utav några tips till er, så jag hoppas att ni har lust att fortsätta att se min video och alla de här spännande produkterna som jag har använt. Jag kan också nämna att jag har länkat alla här nedanför ifall att ni är intresserade utav att testa någon av de här produkterna. Så kan ni då enkelt hitta fram till dem själva. Så följ med så ska ni få se min morgonrutin. Så först och främst så vill jag ju rengöra min hud på morgonen och på kvällen. Jag har då fått testa deras number one cleansing oil. Det här är en olja som ska rengöra på djupet väldigt effektivt. Passa alla hudtyper men också då de som sliter med en del orenheter. Jättehärlig olja som jag då bara pumpar i min hand. Och så brukar jag blanda den med vatten också. Nu har jag inte något vatten här just nu tyvärr. Så jag kommer bara starta med själva oljan så här. Och så kommer jag istället då ta och fördela bort den här på att säga, men jag kommer ta bort oljan med en fuktad handduk. Men jag tycker om att verkligen massera in ordentligt i ansiktet. Så man verkligen får bort alla rester från huden. Så har jag som sagt då en fuktad mikrofiberhandduk. Som jag rengör med. Men om man tycker om det så kan man annars ta lite vatten också i sin hand tillsammans med den här oljan och massera in. Så liksom nästan så löddras det upp lite mer. Det blir mer som en mjölkig konsistens som är superhärlig. Men som ni kanske ser här i bakgrunden så sitter jag i mitt vardagsrum. Så jag har ingen rinnande vatten i närheten. Så får jag bara ta min handduk så här. Men det som jag verkligen gillar med den här oljan är att den verkligen får bort, ja men allting känns det som. Så när jag använder på kvällen så går smink och hudvård, eller jag får säga smink och solskyddsfaktor försvinner jättelätt och effektivt. Och sen direkt efter att jag har tagit bort den här oljerengöringen så vill jag gå in med en toner. Den här heter Number 2 Hydrating Toner som funkar extra bra på lite fuktfattig hud så som min. Den här ska också öka på cellförnyelsen. Den här kan man också då bara spraya under dagen om man vill det. Det är det som är så smidigt att den har en sån här liten mistfunktion. Jag kommer gå in med några varv eller några så lager i mitt ansikte. Skaka lite först. Jag tycker om att gå in med flera lager till min hud eftersom att det känns så uppfriskande och väldigt fräscht att bara liksom, ja men, maxa fukten i huden. Därefter så tycker jag om att kombinera två stycken serum. Det första heter Number 3 Healthy Aging Serum och det andra heter också då Number 3 men Energizing Vitamin C Serum. Så det är då nummer 3 i min ansiktsrutin. Healthy Aging Serum, det är ett serum med peptider som ska jobba mot fina rynkor i huden. Det innehåller också glykolsyra som ska göra att effekten blir ännu bättre. Och Energizing Vitamin C Serum, det ska då ge jämnare hudstruktur och ökt lyster i huden. Jag tar först Healthy Serum, bara en liten droppe av den. Det är ganska så härlig textur, det är liksom ett lite tjockare serum kan man säga i konsistensen. Men det är verkligen sugs upp. Ordentligt, riktigt enkelt och fort av min hud som verkar älska det. Men det känns verkligen fuktgivande men som att det samtidigt då fungerar riktigt bra med de andra produkterna i min rutin. Det är ingenting som rullar eller som är svårt att sjunka in utan det liksom åker in riktigt effektivt med en gång. Så har vi vitamin C-serumet som är mer som en olja. Som ger otroligt mycket lyster med en gång. Så ni kan se den här lysten, den är jättefin verkligen och helt perfekt att ha under en SPF så på dagen. Då får man riktigt fin lyster sen och det vill man ju gärna ha. Och så sista produkten från Gilda Liljeblad, den heter Number 5 Fortifying Barrier Cream. Den här är barriärstärkande
Och ska också då vara återuppbyggande, förhindra irritation och ge näring till mycket torr hud, då min. Så den är jättehärlig att använda också på kvällen. Och så innehåller den även niacinamid och aprikosolja som då ska skynda på cellförnyelsen. Ja, och den är riktigt härlig. Och bland det bästa är att den kommer i en sån här pump. Så även om det är en burk så är det en pumpfunktion. Så då kan jag bara ta och klämma ut lite grann i min hand. Känns mer hygieniskt. Och så applicerar jag det i hela mitt ansikte. Och det är samma sak med den här, att den verkligen sjunker in fint. Och alla mina produkter försöker jag komma ihåg att jag ska ta ner på hals och dekolletage också. För det är ju en del av ansiktet så när man pratar hudvård. Så nu känner jag mig ordentligt återfuktad. Och eftersom att det är dag nu så kommer jag också gå in med ett solskydd uppe på. För att avsluta och verkligen se till att min hud är skyddad. Och så att de här produkterna och ingredienserna får göra sin nytta i mitt ansikte. Så absolut jätteviktigt med solskydd. Gärna ett ganska så högt solskydd även nu på hösten. Så det var hela min rutin med produkter från Gilda Liljeblad. Och jag måste säga att jag är riktigt nöjd med de här produkterna. Min hud känns mer plumpad och återfuktad. Och också att den har fått mer lyster. Och det är något av det som jag ser mest efter till min hudtyp. Speciellt deras vitamin C-serum. Det har varit en favorit för att den ger riktigt mycket lyster som ni säkert såg, och fukt. Och så får jag inte heller glömma deras barriärstärkande kräm. Den är riktigt härlig med de här peptiderna. Och också niacinamiden som är några av mina favoritingredienser. Som jag vet fungerar riktigt bra på min hud. Och säkert ännu bättre nu framåt vintern när min hud tenderar att bli lite torrare. Så jag är superglad för att jag har testat det här märket. Men det hade också varit kul att höra om ni har testat någon produkt. Kan inte ni kommentera det här nedanför kommentarsfältet om ni har någon favorit, någon produkt som ni tycker att jag borde testa, även om jag kanske inte har samma hudtyp som er. Det är alltid kul att dela med sig utav tips tycker jag. Men jag hoppas att ni har tyckt om min video och att vi syns igen i nästa. Hejdå!